Så det är jätteviktigt att vi har mellanrum, precis som vi hade på Victoria. Så spräck på sidan. Och sen, jättebra jobbat allihopa. Fantastiskt jobb, vi var jättemånga men vi gjorde ett riktigt bra jobb. Så en stor applåd till oss själva. ናይ ማሕበረሰብ ሾደሎ ቦምባ ናይ የተቦሪ ተወካሊ ከምኡውን ናይ ደቂ ኣንስትዮ ቡዳን ናይ ማሕበረሰብ ትግራይ ናይ ኮር ውዳበ ደማት ኩልኩም ኣብዚ ኣኹምሞ መጀመርያ ናይ ማሕበረሰብ ሾደል ሰጋል سلام سلام كبرات اخواتنا حتى ابنا يستقبل ديمونستريشن لله معانتي تاتلو ايش ما كسب سكايز بس عقبان دكتور السيد محمد عقبان ايش ويزرو عقبان ويزرو محمد Hej bröder och systrar och hej allesammans. Jag skulle önska, och det är jättekul att vi är så många tagaro som samlats här idag av glädje. Men tyvärr är det inte så. Den 4 november 2020 är det mest mörkaste dagen i vår historia som tillhör Tigray. Tänk att det har gått ett år. Tänk vad vår folk i Tigray går igenom. Ett helt år av terror, av misshandel, av trakasseri, av avrättning och sexuella våld mot flickor, kvinnor och till och med nunnor. Allt det här skedde. Oskyldiga människor, civila. Och det skedde när de var i sina hem. Både i städer och byar över hela Tigray. Folket i Tigray har levt ett helt år i skräck. Helt ensam, utan någon hjälp från omvärlden. Egentligen började inte kriget i Tigray för ett år sedan, utan för 3 år sedan. Direkt efter den etiopiska premiärminister Abiy Ahmed Ali kom till makten. Egentligen började inte kriget för 1 år sedan, utan för 3 år sedan, direkt efter den etiopiska premiärminister Abiy Ahmed Ali kom till makten. Till att börja med, han spred hatiska ord och grova
för grova falska anklagelser mot Tigray-folket. Som till exempel har han kallat Tigray-folket för ogräs, cancer och så vidare. Han blockerade också vägen som kom från norra Etiopien till Tigray, så att nödvändiga nödheten såsom mat, medicin inte skulle komma i tid till Tigray-folket. Han har även dragit in budget till Tigray. Anledningen var för att Tigray-folket har valt ett val och valde sin ledare. Att utöva sina rättigheter på ett demokratiskt sätt blev straffbart i Etiopien med Abiy Ahmed ledning. Den etiopiska premiärminister Abiy Ahmed Ali tillsammans med sin allierande eritreanska presidenten Isaias Afwerki, Amhara regionledare, och har väl planerat för att utrota Tigrayan. En hel befolkning på 8 eller 9 miljoner människor. Och de har gjort allt för att lyckas med sin plan. För drygt 4 månader sedan drevs bort Abiy Ahmed från stora delar av Tigray. För sin misslyckande började han hämnas mot civila befolkningen genom att flygbomba och inte släppa in humanitära hjälp till Tigray. Så barn började dö av hunger. Etnisk Tigrayan massarresteras och dödas i hela Etiopien. Vi tigrayanska svenska medborgare vädjar till Sverige och den svenska regeringen ska ta ställning genom att agera nu och sanktionera Etiopien och Eritrea, genom att kalla Tigraykriget det rätta namnet, att det är nämligen folkmord och inte krig. Det är inte normalt krig, det är ett folkmord och det är genocide. För att inte nämna det, vad som händer mot flickorna och kvinnorna i Tigray. Det har vad media och vad ledare har beskrivit. Det är bedrövligt. Det som händer flickor i Tigray och kvinnor i Tigray, det går inte att skriva på ord. Kvinnorna och flickorna i Tigray kräver rättvisa. Rättvisa till Tigray-folket. Rättvisa till Tigray-folket. Rättvisa till Tigray-folket. Sverige. Ord räcker inte. Vi vill ha kraft, vi vill ha agera nu. Visa på handling. Sverige. Agera nu. Stoppa folkmordet i Tigray. Rättvisa för Tigray-folket. Rättvisa för kvinnor i Tigray. Tack så mycket. Eşi Anela. Syster Huda. Tack för ordet. När jag tänker på det att idag har gått ett år sedan folkmordet mot Tigray-folket började, så tänker jag bara på hur mycket folket har lidit. Ett helt år utan medicin, sjukvård, elektricitet och otillräckligt med mat. Barn som
äter gräs, vad som helst. De kan komma åt för att mammorna inte kan ge inte ens ett mål om dagen. Mammorna själva, alltså undernärda. Mammorna själva, de är så undernärda att de ens inte kan amma sina nyfödda barn. Jag tänker mig, hur mår man som mamma att se sina barn dö av svält? Det är vad som händer i Tigray idag. Jag tänker också på alla dessa kvinnor som blivit våldtagna, som inte får någon form av hjälp eller stöd och som inte vågar berätta om vad de har varit med om. Vad känner man då som kvinna, som mamma? Många av dem lever också idag med livslånga fysiska skador från de grova våldtäkterna de har utsatts för. Och av allt hemska vi har hört, vad som har hänt i Tigray, vi vet inte en bråkdel av det ännu, för mörkertalet är så stort. Eftersom nu att Tigray Defense Force har militär övertag, så vill jag också säga att styrkorna är inte ute efter att hämnas för det tigranska folkets lidande eller för det som de har utsatts för. De är helt enkelt tvungna att bryta den isolerande omringningen som hindrar att mat och förnödenheter kommer in till Tigray. Omringningen dödar våra barn. Nu ropar vi till världens ledare och till svenska regeringen att hjälpa oss stoppa kriget så att vårt folk i Tigray kan börja bygga upp sitt liv på nytt igen. Stoppa kriget, stå upp för Tigray. Att stå upp för Tigray är att stå upp för mänskliga rättigheter. Stoppa kriget, stå upp för Tigray. Stå upp för Tigray. Stå upp för Tigray. Stå upp för Tigray. Tigray Terwet. Tigray Terwet. 365 dagar av massmord, massvält, folkmord i Tigray. Flera hundra massakrer har skett i Tigray, men på grund av den kommunikationen som är avstängd i Tigray har bara få av dem registrerat. För att nämna några av dem: Aksum massaker, Hauser massaker, Humaira massaker, Maikadra massaker, Avi Adi massaker, Adahagerai massaker och bland annat. Kriget i Tigray har eskalerat från att vara ett inbördeskrig till ett internationellt krig där bland annat flera länder har deltagit. Eritrea, Somalia, Kina, Iran, Turkiet, Ryssland. Alla de här länderna har gjort sig skyldiga till civila människors död och lidande i Tigray. Vi svensk-tigrianer är här och samlade för att välja till omvärlden, svenska folket, svenska regeringen, Stockholmborna, för att fördöma detta och säga nej till folkmord i Tigray. Nu vill jag att alla som är här säger efter mig. Vi är samlade här för att vara röst för de röstlösa i Tigray. När vi ändå är här vill jag att alla skriker med mig. Stoppa folkmordet i Tigray! Stoppa folkmordet i Tigray! Stoppa folkmordet i Tigray! Stoppa folkmordet i Tigray! Sverige! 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 Agera nu! Agera nu! Agera nu! Agera!
regimen! Etiopiska regimen! Till ICC! Till ICC! Diktator Abiy Ahmed! Diktator Abiy Ahmed! Till ICC! Till ICC! Diktator Abiy Ahmed! Diktator Abiy Ahmed! Till ICC! Till ICC! Diktator Isaias Afwerki! Diktator Isaias Afwerki! Till ICC! Till ICC! Amhara milisen! Amhara milisen! Amhara milisen! Amhara milisen! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Eritreanska soldater! Eritreiska soldater! Eritreanska soldater! Eritreiska soldater! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Etiopiska soldater! Etiopiska soldater! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Kina! Kina! Turkiet! Turkiet! Iran! Iran! Ryssland! Ryssland! Sluta stödja folkmordet i Tigray! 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 Sverige! Sverige! EU! EU! FN! FN! Agera nu! Agera nu! Agera nu! Agera nu! Bryt tystnaden! Bryt tystnaden! Bryt tystnaden! Bryt tystnaden! Tigray kan inte vänta! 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 Tigray lider! Tigray lider! Tigray lider! Tigray lider! Tigray svälter! Tigray svälter! Folkmordet i Tigray! Stoppa folkmordet i Tigray! Stoppa folkmordet i Tigray! Sverige! Sverige! Hjälp oss! Hjälp oss! Stoppa! Stoppa! Systematiskt! Systematiskt! Massvält! Massvält! I Tigray! I Tigray! Sverige! Sverige! Hjälp oss! Hjälp oss! Öppna upp Tigray nu! Öppna upp Tigray nu! Öppna upp Tigray nu! Öppna upp Tigray nu! Släpp fram! Släpp fram! Släpp fram! Släpp fram! Humanitära hjälp! Humanitära hjälp! För Tigray! I Tigray! För Tigray! I Tigray! Tigray behöver hjälp! Tigray behöver hjälp! Tigray behöver mat! Tigray behöver mat! Tigray behöver medicin! Tigray behöver... اللهم لا Allah! اللهم لا This past year has been agony, pain for the people of Tigray. 365 days of genocide, a state-sponsored genocide by dictator Abiy Ahmed of Ethiopia and comrade dictator Isaias Afwerki of Eritrea. Stop Tigray genocide! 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 End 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 Tigray genocide! For the past year, Tigray has been disconnected from the rest of the world. Reconnect Tigray! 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 Allah humanitarian access! Allah humanitarian access! Allah humanitarian access! Allah humanitarian access! For Tigray! In Tigray! For Tigray! In Tigray! For Tigray! In Tigray! Free Tigray! Free Tigray! Free Tigray! Free Tigray! Free Tigray! Free Tigray! Justice for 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 Tigray! For the past year, Swedish people and the government has shown us their concern, but we don't need their concerns. It doesn't save lives. Act now! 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 We demand action! We demand action! No lip service! No lip service! No lip service! No lip service! Sanction Ethiopia! Sanction Ethiopia! Sanction Ethiopia! Sanction Ethiopia! Sanction Eritrea! Sanction Eritrea! Sanction Eritrea! Sanction Eritrea! Sanction Eritrea! Sanction Eritrea! Amhara militia! Amhara militia! Amhara militia! Amhara militia! Let's kill the
عليكم دومساي عليكم دومساي Amhara militia is guilty of a genocide. Eritrea is guilty of a genocide. Ethiopia is guilty of a genocide. Tigray genocide. ትግራዋይነት ክቡር ማንነት ትግራዋይነት ክቡር ማንነት ህብረትና ወአስልሕነትና ህብረትና ወአስልሕነትና ሰባዓት ናይ መንእሰይ ፊልሞን ክዛረብ እዩ Tack så mycket. Ja, ኣብዚ ካብ ብስvenska ከዓ ንእሽተይ እቶም ዝርኢና ዘለው ሓበሬታ ክንቀርብ ማለት እዩ Idag har vi samlat för att uppmärksamma den pågående folkmordet mot Tigray-folket. Det har gått exakt ett år sedan folkmordet började i Tigray. Under ett år har Tigray-folket genomgått etnisk rensning i form av massavrättningar, våldtäkter, vandalisering på infrastruktur som sjukhus, skolor och vägar samt förstörelse av religiösa platser. Vi minns massakrer i Mariam Denglat, Aksum, Tekkesefloden, Togoga, Gechla, Bora, Devre Abbay, Samre, Gijet, Abiy Addi, عداقة عربي زلمبسة حوزين سلخلخة شرة الدواقع وغرو عدوى انداباقونا عدا هاقراي مايكادرا حمورا Dessa massakrer kommer vi aldrig glömma. Folkmordet mot Tigray-folket pågår än idag. Tigray-folket flygbombas just nu. Delar av Tigray är fortfarande under förtryckarna. Etniska tigreaner håller på att jagas och sätts i koncentrationsläger runt om Etiopien just nu. Många av dessa torteras och mördas i de olika koncentrationslägren. Det finns ingen el, bank eller kommunikation i Tigray just nu. Tigray-folket är helt isolerade från omvärlden. Mer än 5,2 miljoner människor befinner sig i akut tillstånd på grund av brist på mat. Av dessa 400 000 människor beräknas vara i svältliknande förhållanden enligt OCHA-rapporten. För att rädda dessa människor behövs minst 100 lastbilar med mat varje dag. Men den etiopiska regimen blockerar all hjälp norr Tigray. Det vill säga, svält används som vapen. Barn och kvinnor har redan börjat dö av svält i Tigray. Mer än 63 000 människor har flytt till Sudan. Det finns mer än 2 miljoner människor som är interna flyktingar i Tigray. I ett år har omvärlden inte gjort tillräckligt mycket för att stoppa folkmordet i Tigray. Med allt vetenskap har världen valt att inte handla. Världen har gjort många uttalanden med noll resultat. Vi svenska tigreaner känner oss frustrerade om världen inte agerar i tid. Om världen inte agerar nu kommer fler och fler människor att dö. Svält ger inte mycket tid. Barn svälter, kvinnor svälter. Vi vädjar den svenska regeringen att agera. Blockaden mot Tigray-folket lyfts nu. Vi vädjar att svenska regeringen stoppar den pågående massarresteringen av tigreaner runt om landet. Vi vädjar det internationella samfundet
att humanitära stödet når Tigray-folket och all kommunikation inom regionen släpps fram. Vi kräver att oberoende utredning av krigsbrott i Tigray hålls. Sist men inte minst vill Tigray-folket framföra sin tacksamhet mot svenska folket och svenska regeringen för humanitära stödet till Tigray-folket. Tigray تعوت. شيخنا توزيع تصيرها لا يكون ودابة تقدر الجمال እንኳን አብሰናም ተራኸብና መጀመሪያ ቅድሚ ናፍቱ ከቕርቡ ሓሳብ ምቕራበይ ሓወይ ጎልፉ ሕጂ ዝሓበረኒ ብዙሕ ግዜ ዘይንሰርሖሉ ስራሕ እቶም ተኣሲሮም ዘለዉ ኣያታትና እቶም ሕጂ እውን ዝእሰሩ ዘለዉ ኣሕዋትና ኣብቲ ንገብሮ ናይ ቃልሲ ምንቅስቃስ ቁሩብ እንዳዝሓልና ስለ ዝኾንና እዛ ፃዕሪ እዚኣ ኩሉ ግዜ ኣይንረሳዓያ ክብል ይደሊ ካብኡ ቀፂለ እንታይ ዝኸበርኩም ተጋሩን ፈተውቲ ተጋሩን ክትኣምኖ ዝኸብድ ግፍዕታት ከበባን ፀበባን ሕልሚ ዝመስል መኸተን ፅንዓትን ህዝቢ ትግራይ ሓደ ዓመት ተቑፂሩስ እንሆ ተራኺብና ንምዝካር በቂዕና ኣለና እዛ ጠላም ዓለም ቁልጭ ዝበለ ዘርኢ ምፅናት እንዳሃለዎ እኳ ቅዋም ምውሳድ ዓብይዋ ሸንኮለል ትብለና እንታይ ዘይገበሩ ኣብ ውላዶም ምጭካን ኣብይዎም እዩ ባዕሎም ዘሳወርዎ ሓዊ መጥፊኡ ጨሊቕዎም ዓመት ሙሉእ ነው ጉዞ እንዳበሉ ሓሊፎም ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዘሎ ህዝቢ ተነጊሉ ዘይለኣም ታሪክ ሰሪሑ ኣፍታ ዝተፈጠረላ መሬቱ ከይተሰደደ እንተተሰደደ እውን ኣብ ውሽጢ ትግራይ ኮይኑ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዘሎ ህዝቢ ተነጊሉ ዘይለኣም ታሪክ ሰሪሑ ኣፍታ ዝተፈጠረላ መሬት ከይተሰደደ እንተተሰደደ እውን ኣብ ውሽጢ ትግራይ ኮይኑ እንትፅገም ሓሊፍዎም ብዘይካ እቶም ተረፍ ዝተሓረዱ ካብ ምዕራብ ትግራይ ሱዳን ዝኣተዉ ህዝብና ኣብኡ ኮይዶም እኳ ቃልሲ ኣይገደፉም ኣምባሳደራት ኮይኖም እምበር እቶም ሕወሓት ዘፍርየቶም ተጋደልቲ ወታደራዊ መሃንዲሳት ጥራሕ እንተይኮኑስ ፖለቲካዊ ሊቃውንቲ እውን እዮም እንሆ ፖለቲካዊ ብቕዓቱ ዓለም ዘግረመ ብስነ ምግባሩ ዝህረፍ ተጋዳላይ ሃኒፆም ኣብቲ በሊሕ ፖለቲካዊ መግለፂ ዝኾነ ኩናት ኣትዮም መስተንክር ይሰርሑ ኣለዉ ብቑዕ መሪሕ ዘይብሉ ህዝቢ ወላ ሽሕ ጥንካረ እንተሃለዎ ምብታኑ ይተርፍን ሳላ ተመክሮን ብቑዕ ኣመራርሓን ሕወሓት ናብዚ በፂሕናዮ ዘለና ብርኪ ደይብና ኣለና ዝኸበርክን ተጋሩ እዚ ከበባን ፀበባን ዝሃበና ሓደ ዓብይ ዕድል ትግራይ ናብ ጥንኩር ሓድነት ምምፅኡ እዩ እዚ ብቐሊሉ ዘይርከብ ኣጋጣሚ ተጠቒምና ድሕሪ ዓወት ብዙሕ ዘይሰማዕናዮ ውድ ክህሉ እዩ ብዙሓት ደኽታማት ኣእምሮን ዝተዛብዐ ስንኩላን ጠዋሊ ዝሰኣሉ ወዘተ ኣብ እንግዳዓና ከም ዘሎ እንዳዘከርና ነዚ ተሸኪምና ጉዕዞና ግን ብሉይ እዩ ምክንያቱ ድማ ናይ ህዝቢ ሓድነት ብቐሊሉ ዝርከብ ኣይኮነን ንሕና ግን ረኺብናዮ ኢና ከይንርስዕ ጥራሕ ንጠንቀቕ ታበዚ ሕጂ ኣብ መወዳእታ እቲ ሕዚ ኣዝዩ ህፁፅ ዝኾነ ውራይና ኣብ መኸተት ትኩረት ብምግባር ዘለናዮ ተወዲብና ተሰጣጢብና ክንሰርሕ ይግባእ ነዚ ኣብ ምትግባር ኮር ውዳበ ሕወሓት ኣብ ቅድሚት ኮይኑ ዘድሊ ዝበለ ኩሉ ከም ዝገብርን ከም ዝቃለስን ብሽም እዚ ኣብ ሓደ ዓመት ዝክረ ፅንታ ትግራይ ቃል ንኣቱ ክብሪ ነቶም ናይ ክልቲኡ ምዕራፍ ስዋኣትና ፅሩይ መስመር ዝሓዘ ይዕወት ትግራይ ትስዕር شيخنا
ሓንቲ ሓበሬታ ኣላታ ወይዘሮ ዕቋር ንምግቢ ክትሕግዛ ዝተዛረብከ ወይ ከዓ ተላለኽን ናብዚኣ ምፅዓ ካብ ሰዓት 4 ጀሚሩ ከዓ ኣብ ሮክስበት ከመይ ዝመሰለ ድራብ ይፅበየና ኣሎ እዩ ከይትርስዑ ኢኹም ካብዚኣ ተታሒዝና ናብኣ ኢና ክንከይድ ስለዚ ተውዚድ ቀፂላ يعني علنا دو علنا دو هذه دمسنا نبعلنا نايتي دمسو كي سمعت عاتي زلو هزبنا غيرنا وسخنا بدم بغيرنا دمسنا هذا سمعنا ستوبا ستوبا أجنا ستوبا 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 فولكمورد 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 إنتجراي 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 سوريا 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 أجيرا نو أجيرا نو أجيرا نو أجيرا نو سلاب فرام سلاب فرام سلاب فرام سلاب فرام سلاب فرام humanitarian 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 إنتجراي Integrai! Integrai! Stoppa! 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 Folkmordet! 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 Integrai! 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 Abiy Ahmed! Abiy Ahmed! Abiy Ahmed! Abiy Ahmed! Till ICC! Till ICC! Till ICC! Till ICC! Isaias Afwerki! Isaias Afwerki! Isaias Afwerki! Isaias Afwerki! Till ICC! Till ICC! Till ICC! Till ICC! Sverige! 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 Agera nu! Agera nu! Agera nu! Agera nu! Sverige! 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 Agera nu! Agera nu! Agera nu! Agera nu! Stoppa! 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 Folkmordet! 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 Integrai! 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 Släpp fram! Släpp fram! Släpp fram! Släpp fram! Humanitarian! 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 Integrai! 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 Sverige! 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 Agera nu! Agera nu! Agera nu! Agera nu! Släpp fram! Släpp fram! Släpp fram! Släpp fram! Humanitära hjälp! Humanitära hjälp! Humanitära hjälp! Humanitära hjälp! Till Tigray! Till Tigray! Till Tigray! Till Tigray! Vi är här idag för att upplysa och vad som pågår i norra delen av Etiopien, Tigray, där 7 miljoner människor har varit isolerade i över 1 års tid. Det pågår massvält i regionen. Inte för att... Okej, det pågår massvält. I norra delen av Etiopien, Tigray, så pågår det massvält där hundratusentals människor befinner sig i svältförhållanden. Det här händer inte för att det var en dålig regnsäsong den här gången, eller för att det har hänt någon annan naturkatastrof, utan den etiopiska regeringen som har ytterst ansvar för dessa människors välbefinnande och trygghet och säkerhet har istället valt att attackera regionen. Inte nog med det, så har de tillkallat grannlandets soldater från Eritrea och andra beväpnade grupper från resten av landet. Så det har pågått nu 365 dagar. Över 7 miljoner människor befinner sig isolerade utan transportvägar in eller ut, utan att kunna kontakta resten av världen, utan någon fungerande el eller rinnande vatten. Det har skett krigsbrott i olika delar av Tigray som har konstaterats. Massvåldtäkter har ägt rum i tusentals av de etiopiska soldater. Och det sjuka är att detta är inte någonting som nekas av den etiopiska regeringen, och att de medvetet blockerar humanitära stöd ifrån att komma in till de som behöver det som mest. Det är någonting som de talar öppet. Men utöver att säga att man är orolig så har det inte hänt någonting. Om världen inte agerar så kan de fortsätta behandla de tigraner som befinner sig, som just nu är hjälplösa, att utföra krigsbrott efter krigsbrott
Tigray-folket kämpar. De kämpar mot den etiopiska militären som blockerar humanitära stöd ifrån att komma in till regionen och som flygbombar städer i Tigray dag in och dag ut. De kämpar mot eritreanska soldater som har begått massövergrepp över hela Tigray och som befinner sig inom regionen. De kämpar emot grannregionens Amhara-soldater som har tagit tillfället och kommit in i regionen och utfört dokumenterade avrättningar av civila människor. Men framförallt så kämpar de mot klockan för att fler och fler inte ska svältas ihjäl. Världen behöver agera och markera att detta inte är okej. Vi kräver rättvisa för alla tigraner som har fått lida under de här 365 dagar utan att själva ha begått någon som helst misstag. Och utredningar behöver göras om alla dessa krigsbrott. Etiopiska regeringen som är ledaren och arrangören av vad som pågår kan inte vara en del av utredningen. Det måste göras neutral utredning där en riktigt rättvisa kan kommas fram. Vi kan också börja om ett helt befolkning isoleras från resten av världen, om transport in och ut blockeras, om humanitär hjälp blockeras ifrån att nå och om kommunikationen stängs av helt. Vad är resultaten om inte är för att de ska lida eller dö? Så vi kan börja kalla det med vad det är. Det är ett folkmord som pågår i Tigray. Och vi kräver att omvärlden agerar och markerar för att stoppa folkmordet i Tigray. Stoppa! Adjona, stoppa! Stoppa! Folkmordet! Folkmordet! I Tigray! I Tigray! Släpp fram! Släpp fram! Humanitär hjälp! Humanitär hjälp! I Tigray! I Tigray! Stoppa! Folkmordet! I Tigray! Abiy Ahmed! Till ICC! Isaias Afwerki! Till ICC! Amhara militias! Ut från Tigray! Amhara militias! Lämna Tigray! Amhara militias! Lämna Tigray! Eritreanska trupper! Ut från Tigray! Abiy Ahmed! Till ICC! Isaias Afwerki! Till ICC! Sverige! Agera nu! Sverige! Agera nu! Sverige! Agera nu! Stoppa! Folkmordet! I Tigray! Tack! አንገላ ሄኖክ ሪታቤቱ ጎሪ መናእሰይ ማለት እዩ ካብ ማሕበረሰብ ከዓ ዝፀጋይ ኣይተፀጋይ بمجمريا من مهناون كنجر سلزلنا قرب كله أبز خباب زلون رينا سلزلو بيشودن يمد افتفحلف بتخالن متن اتزلو خنتات حسرب بلا خجلس بالتنين
ንሕና እኳ ብመሰረቱ ስለንፈልጦ ብዙሕ ዘሽግረና ኣይኮነን ግን ነቲ ከባቢና ክንዛረብ ስለ ዘለና ክነፍልጥ ስለ ዘለና ናይ ግድን ስለ ዝኾነና እዩ እሞ ሓንሳእ ምሳይ ተቐበልኒኢኹም VMFV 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 Where you from Comerville? Where you from Comerville? Where you from Comerville? Tack så mycket. Tigray ligger i norra Etiopien i 365 dagar. Freds Nobelpristagare, etiopiska premiärminister Abiy Ahmed startade krig mot civila i Tigray. Idag vi demonstrerar mot folkmordet i Tigray. För det första jag vill börja med djup tacksamhet och stor ödmjukt tacka framför allt Sverige, EU och andra internationella aktörer för det humanitära stödet och engagemang trots all hinder och fascist fredsnobeltagare Abiy Ahmed. Jag vill påpeka också att Sverige har spelat stort och hade förstås en viktig och angelägen roll i denna ohyggliga svåra kris. Efter alla övergrepp, avskyvärda grymheter, systematiska våldtäkter som folket i Tigray har utsatts. Man bör kalla fredsnobelpristagare etiopiska premiärminister Abiy Ahmed terrorist och mördare. Det som nu pågår i Tigray är en form av folkmord, terror, tortyr. Vad terrorist Abiy Ahmed och hans allierade gör är att plåga människor, plåga en nation för att förödmjuka den, tvinga den till underkastelse inför maktspråk. Och därför är bombningarna för sitt eget folk ett illdåd. Vi känner oss fruktansvärt hjälplösa. Grymheten mot civilbefolkningen är ofattbar. Byar plundrades och odlingsmark förstördes. Kvinnor utsattes för våldtäkt framför ögonen på sina barn. Det är medvetet planerat offensiv. För att döda fisken måste man först tömma floden på vatten. Efter andra världskrig skapade Förenta Nationerna FN en internationell lag för att den skulle fungera som ett verktyg för att kunna stoppa framtida massmord och förföljelser och kunna straffa dem som utfört brott som kan klassas folkmord. Det pågår folkmord i Tigray just nu. Det har gått exakt 1 år efter terroristen och böden etiopiska premiärminister Fred Nobelpristagare Abiy Ahmed och hans allierade böden Isaias Afwerki började deras förintelsen och folkmordet plan verkställa i Tigray. Vi hade förväntningar att FN, internationellt lagen ska vara till hands, att FN ska ge skydd mot de hjälplösa i Tigray, att FN och EU och omvärlden ska omedelbart agera, stoppa folkmordet och förintelsen i Tigray. Tigrayaner i hela Etiopien jagades, mördades. Etiopien är ett helvete för tigrayaner. Flyktingar från tigrayaner, vi är här idag för att Sverige agerar. Och myndigheterna tar upp frågan حسب يهود attacker på civila, det vill säga folkmordet i Tigray, och ställa dem som är ansvariga inför rätta i rättvisa rättegångar. Dessutom är det absurt att tigreanska flyktingar som befinner sig i Sverige
nekas uppehållstillstånd. Människor, rättsorganisation, Human Rights Watch, Amnesty och alla internationella medier även i Sverige har bekräftat hundratals etniska tigreaner bosatta i Addis Ababa och andra delar av Etiopien förföljs, torterats, fängslats och till och med försvunnit. Restauranger, affärer och hotell som ägs av tigreaner stängda och statliga myndigheter har avfärdat personal på grund av deras etnicitet. Den strängare asyllag för tigreaner ska ändras. Att de ska inte skickas tillbaka till helvete. Etiopien är ett mardröm för tigreaner. Vi vädjar svenska regeringen och Migrationsverket ska ta hänsyn till rådande omständigheterna och förbättra mottagandet och asylprocessen. Tack så mycket. Tack så mycket. Alte Samin ካብ የተቦረ ማሕበረሰብ ትግራይ ካልኣይ ዝኾነት ንእሽቶ ሻንጣ ዝጠፍአተላ ኣብቲ ሚንቶሬት ዝነበርናዮ ዝረኸበን ሕዳሉ ናብዚኣ ኣምፃያ حراي كم يوعلكم وقعد حن صنعكم وقعد حمصكم كم تقولنا سلام داينا مالتي نحنا كمحبرسب يتوبريو من عربات نزلنا كاين السقي كاين السعر الزبينات زي بأطوارن بحالن عمد جيرلو بيقلي يقام حولنا نفلت مالتي زخبركم زخبركم تساتفي زي النكايد زلنا أنصار فشعان مصحفاتي أمحرا ملك أمركم ورركم زقنعة تقوم سلفي ترككم دمتم استعافنا هزبنا دمتم استعافنا هزبنا دمتي نمخان وعي زحلي نفاس هالتي بعزو واننجزا حدر كله كي بدهكم نعلم بسلطن وحلول فتصم تقراوينت بزملوچونت نتقبرو دبلوماسياوي قالسي زلنا نادان كبرن بشم محبرسب تغارم كتماي تورن كابيان كنمسكن نفتو بنقطال تازين عمدات فحيح النابل زمتي أنصار تقارو زقنعه شرحن تنقلن سلن زحلفة 3 عمدات تاتيلو اقر تخيلو مخفات مسجمرة زي تأدنا مسلسنا تفترو تقارو أفناقلون رئيسا تماهيرو يونيفرسيتي شغانو تقارنتي كالون تقارو خطقبل تقراي من قدي بمعطاو تقراي بقطبا خسكنو لأهليهم تقراين تقارون زغلله مسلي تلعق اخلت زيك ادو وحلالو اسمران ጎንደርን ዓድሃሎም ባህር ዳርን በመንገድ መጓዓዝያ አየር መንገድ ኢትዮጵያ እና ተመላለስካ ደይ መደይ ተባሂሉ ትግራይን ተጋሩን ንምጥፋእ ተሰሪሑ ሕርያን መሰልን ልዕላውነት ተጋሩ ክፅድቁም ሕጊግ ኢሎም ንመረፃ ተጋሩ ወሃብትን ከላቱን ኮንያይ ኣብዘይ ማዕዶም ኣትዮም ክፍትፍቱ ተራዮም ትግራዋይ ግን መሰል ውፅዓትን ዝቃል ስለ ዝኾነ ብዘይ ምፅኣ ምስ መፅዎ ዝደልዮ ካብ ምግባር ንፅኣት እንትኹን ሰገጥ ይበለ ድላዩ ገይሩ ድላየ መሪፁ ዝመስሎ መንግስቲ ከዓ ተኺሉ ሕስድና ዝመለለዮም ሰዓት ኣዲስ ኣበባን ኣስመራን ንዓመታት ተዳለውሉ ኩናት ከዝህዱ ግዜ ወሰደሎምን ኣብ ልዕሊቲ ኣብ ልምዓትን ብምሕያስ ሰናይ ምምሕዳርን ኣትኪሉ ብፍላይ ምስቲ ኣብ መላእ ዓለም ዘጋጠመ ለበዳ ሕማም ኮቪድ-19 ኣብ ምክልኻልን የተፈጥሯዊ ሓደጋ ወረር ዕስራ አንበጣ ኣብ ምምካትን ኣብ ተፀመደሉ ግዜን ኩነታትን ኣቓልቦ ዓለም ኣብ መረፃ ኣሜሪካ ምህላው ከም ፅቡቅ ኣጋጣሚ ተጠቒሞም መንገዲ ስልኪ ኢንተርኔት ማይ ዓፂኻ ዘራየት ዓዲምካ ኣብ ልዕሊ ትግራዋይ ኩናት ኣውጆም ህዝቢ ትግራይ ብዘይ ሓሰቦ ኣብ ዘይደለየ ኩናት ተኣቱ ዘይደለየ ግን ድማ እንተ ኣትሞ ከም ባህላዊ ፀወቱ ዝሪኦ ዝመልኮን ውግእ ክምክት ግድም ኮነ ንዝገጠመ ምስ ፀላኢ ዘይምምጣጣንን ንህዝብን ከተማታትን ገዲፍካ ንፀላኢ ናይ ሰብኣይ ሰሙት ኣብ በረኻታት ኣውፂኻ ምውጋእ ዝብል ስልቲ ኩናት ምስ ተኸተለን ክሰላልዖ ምስ ጀመረን ዓንፃ ንማዕፆ ኣብ ከተማታትን ሓውሲ ከተማታትን ከምኡውን ዕድል ኣብ ዝረኸቡለን ገጠራትን ዝነብር ህዝብና
ኣብ ዓለም ተገይሩ ብዘይፈልጥ ግፍዒ መርሰንቲ ዓመፅ ደቂ ኣንስትዮ ገዳማት ኣብ ግፍዕን ማእሰርትን ይወርደሙ ኣሎ። ኣብ ተመሳሳሊ ኣብ ምክልኻል ሃገር ዝነበሩ ተጋሩ ኣሲሮም ብዘይገለ ገበን ብትግራዋይነቶም ጥራሕ ይቕተሉ ክሳብ ሕልፈት ይፍረደሙ ኣሎ። ኣብ ኢትዮጵያ ብፍላይ ኣብ ክልላት ኣዲስ ኣበባን ኣምሓራን ዝነብሩ ተጋሩ ይእሰሩ፣ ንብረቶም ይውረስ፣ ይዕሸግ፣ ተቐቲሎም ብባጃጅ ይጉተቱ። ብፍላይ ኣብ ምዕራብን ሰሜን ምዕራብን ኣብ ትሕቲ ጸላኢ ዘለዉ ተጋሩ ብዘስካሕክሕ ግፍዒ የዳዎም ንድሕሪት ተኣሲሮም፣ ገሊኦም ኩርኩሪት ተኣሲሮም ተቐቲሎም፣ ንገሊኦም ብህይወቶም ነዊሕ ዝተገዘ እናርኣዩ ይድርብዮም ኣለዉ። እዚ ኩሉ ግፍዒ ኣብ ልዕሊ ንጹሃን ተጋሩ እናተፈጸመ ማሕበረሰብ ዓለም ካብ ዘረባን ወረን ሓሊፉ ብተግባር ውሳነታቶም ብዕርፍን ንግዳያት ክበፅሓሎምን ኣይረኣናን። ስለ ዝኾነ ድማ እቲ ጸገም ይጋደልን ህዝቢ ብጥሜት ይረግፍን ኣሎ። መንግስቲ ኣብይ ካብ መሻርክቱ ዘይተኣደነ ኣፅዋራት እናጓረተ ወግሐ ፀብሐ ክተት ይወጃ ኣሎ። ስለዚ ማሕበረሰብ ዓለም ነተን ትግራዋይ ካብ ገጽ ምድሪ ንምጥፋእ ዝህንደድ ዘሎ መንግስቲ ኣብይን መሻርክቱ ዝገብሮ ዘለዎ ሓገዝ ደው ከብላን ብሕጊ ክሕተታን ኣለወን። ንሕና ተጋሩ ናይ ዝኾነ ቁራስ መሬት ኣይወረርናን፣ ንብረት ኣይዘረፍናን፣ መፅኦምና እምበር ኣይከድናዮምን። ብሰላም ክንሰርሕ ሃገርና ክንልውጥ ኢሉ ኩሎም ወረርቲ ካብ ትግራይ ክወፁ ቅዋምና በስዕብ ነቕርብ። መሬት ትግራይ ወሪሮም ህዝቢ ዘጋፍዕ መስፋሕፋሕቲ ኣምሓራ መንግስቲ ኤርትራን ብህፁፅ መሬትናን ህዝብናን ሓዲጎም ክወፁ ንዝወረደ በደል ብዘይ ሻራዊ ኣካል ተፃርዩ ገበነኛታት ኩናት ኣብ ቅድሚ ጋብያ ዓለም ጠጠው ክብሉ ንሓትት። እተን ረብሐን ክብላ ወታደራዊ ሓገዝ ከሳስያ ዝውዕላ ዘለዋ ሃገራት ኢማራት ዓረብ፣ ቱርኪ፣ ሩስያ፣ ቻይናን የእዳውን ክእክባ ብሕጊ ክሕተታን ኣጥቢቕና ንሓትት። ኣብ ልዕሊ ስዑድ ዓረብ ኣብ ትሕቲ ምሓየር ኣትዮም ዘይገለ ገበን ብትግራዋይነቶም ጥራሕ ዝሳቐዩ ዘለዉ ተጋሩ ዓለም ገጻ ክትመልሰሎም መሰል ስደተኛታት ተሓልዩ ናብ ውሕስ ቦታ ወስዶም ንምሕፀን። ኣብ ሱዳን ኣብ ትሕቲ ቀይሕ መስቀልን ዩኤንኤችአርን ዘለዉ ተጋሩ ግቡእ ክትትል ክግበረሎም መሰሎም ክሕለወሎም ንሓትት። ኣብ ዝተፈላለዩ ክልላት ኢትዮጵያ ዝነብሩ ተጋሩ ይእሰሩ፣ ንብረቶም ይውረስ፣ ይዕሸግን ስለ ዘሎ ተኸታቲሉ መሰሎም ክሕሎ ኣብ ዝተፈላለዩ ቤት ማእሰር ተዳጒኑ ተጋሩ ክፍትሑ ፃውቲ ክግበር ከምኡውን ኣብ ልዕሊ ኣባላት ዓቃብ ሰላምን ነበር ኣባላት ምክልኻል ኢትዮጵያን ተጋሩ ዝወርድ ዘሎ ግፍዕን በደልን ደው ክብል ይፅውዕ። ኩሎም እዞም ልዕል ክብሉ ዝገለጽናዮም ካልኦት ኣብ ልዕሊ ተጋሩ ዝበፅሕ ዘሎ በደል ብዘይወዓል ሕደር ማሕበረሰብ ዓለም ግብራዊ ስጉምቲ ክወስድን ነዚ ኩሉ ፅንተት ብዘይ ክውልውን ብሽሙ ትግራይ ጆኖሳይድ ኢሉ ክፅውዖ ኣጥቢቕና ንፅውዕ። እዚ ከም ዘለዎ ኮይኑ ዋላ እኳ እንተወሓዶ ማሕበረሰብ ዓለም ዝገብሮ ዘሎ ፀቕጢ ብፍላይ ሕብረት ኣውሮፓን ኣሜሪካን ካልኦት ዘለና ንኣዳን ክብርን ብሽም ተጋሩ እናመስገና ኣብ ዘየዳግም ውሳነ ክትዓዩ ደጊምና ንላቦ። መልእኽቲ ንተጋሩ ፈተውቲ ተጋሩ እዚ ኩናት ዋላ እኳ ብወታደራዊ መዳይ ብዓወት TDF ይዛዘም እና ተሃለወ ኣብ ፖለቲካውን ዲፕሎማስያውን ቃልስና ዝያዳ ከዳሕየል ይግባእ። ፀላእትና ዝቐተሉ ቀቲሎም ዝበርስ ኣብሪሶም ዝጓሓጉሑ ጓሓጉሖም ድሮ ህድማ ጀሚሮም ኣለዉ። ጽባሕ ንጎ ኣብ ፈቐዶ ሃገራት ዕቑባ ሓቲቶም ከም ዓለቕቲ ተሰኪዖም ዳግም ኣብ መዓት ከየተውና ከነስተውዕልን ብሸለልትነት ዝሕለፍ ነገር ኩሉ ብፅንተት እዚ ኢዱ ዝኣተወ ኣብ ዝኣተወ የእቶ ግቡእ ፍርዱ ክረክብ ዘይተሓለለ ቃልሲ ከም ዝፅበየና እናዘኻኸርኩ ኣብ መወዳእታ ንኹልኹም መወዳእታ ንኹሉም ተጋሩ ፈተውቲ ተጋሩ ድምፂ ንዝተዓፈነ ህዝብና ድምፂ ንምዃን ኩሉ ገዲፍኩም ብጉልበት ብገንዘብ ንዋት ከይተሓለልኩም ንእትገብርዎ ቃልሲ ኣመስግን። ብፍላይ ነበርቲ ሾፒንግ ቦሮስ ተጋሩ ከምኡውን ካብ ርሑቕ ሓቢርኩምና ንዝመፅኹም ኣሕዋት ኤርትራውያን ኣሕዋትና ደጊምና ነመስግን። ቃልስና ክሳብ ሙሉእ ዓወት ክንቅፅለሉ ኢና ብዘለና ናሃሪ ንተሓንበብ ዘለኣለዎ ክብሪ ንናይ ትማልን ሎምን ምእንተ ህዝቦምን ሃገሩን በጃ ዝኾኑ ሰማዕታትና ትግራይ ስዒራ ይቐኒልና። ታንኪዩ እኔላ ብጣዕሚና ነመስግን። እዚ ከዓ ሓንቲ ዓባይ ጋሻ ነትና እዛ ጋሻና ናይ ትግራይ ሪሊፍ ተወኪላ እያ ትዛረብ እና ቅድሚ ሓደ ዓመት ኩናት ምስ ተጀመረ ናብ ሱዳን ህዝብና ተሰዲዱ ኸይዱ እዛ ጓልና እዚኣ ከዓ ኩሉ ስራሕን ትምህርታን ገዲፋ ምስኦም ንብዙሕ ኣዋርሕ ዝፀንሐት እያ እሞ እስኪ ብጣዕሚ ተቐበሉለይ ፍራድ
Tack så mycket. Vi har samlats idag för att protestera mot den etiopiska regimen som just nu utgör ett folkmord i Tigray tillsammans med Eritreas diktatur Isaias Afwerki. I 365 dygn har man drivit en etnisk rensning där 5,2 miljoner tigrianer riskerar att dö. Jag upprepar, 5,2 miljoner människoliv anses inte värda att existera längre på grund av deras bakgrund, historia och kultur. Låter det bekant? Något som världen sagt aldrig igen. Men här står vi idag ändå, sörjer dem vi redan förlorat och kämpar för dem som lever i mörkret. Det är otroligt många bevis och vittnemål som understryker att mänskliga rättigheter bryts gång på gång. Man använder svält som vapen, vilket är ett krigsbrott. Våldtäkt som vapen med syfte, och jag citerar förövaren, för att rena kvinnan från det tigrianska blodet. Civila bombas, marknader med folksamlingar, man förstör och plundrar kliniker och sjukhus runt om i hela Tigray så att skadade inte ska ha möjlighet att behandlas. Jag kan stå här och rabbla upp alla krigsbrott som pågått under det senaste året, men det vill säga, det som händer här är att man systematiskt bryter ner ett land och befolkning bit för bit. Och det har varit en mardröm och borde vara oacceptabelt. Och vad är vi för människor som bara läser om detta och hör om detta och scrollar förbi och blundar? Efter att ha varit i Sudan 4-5 månader har jag sett konsekvensen av det här folkmordet med egna ögon. Hur våra bröder och systrar lever i hemska förhållanden i flera flyktingläger runt om i hela Sudan. Hundratals barn som lever i flyktinglägret. De vet inte om deras familjer lever eller inte. Och det är väldigt många fler. Vi svensk-tigrianer vädjar till svenska folket och makthavarna att höra oss. Att hjälpa oss göra det rätta. Att hjälpa våra systrar och våra bröder. Att hjälpa våra bröder som torteras och mördas. Hjälpa våra familjer som lider och slaktas i mörkret just nu. Vi vädjar att det är dags att agera. Att bryta tystnaden i Sverige och stå vid rätt historia den här gången innan det är för sent som Rwanda-kriget. Tack så mycket. Kan ni tänka er att leva i 365 dagar utan mat, utan medicin, utan eltjänster, utan telefontjänster, utan banktjänster, utan internettjänster? Vi sitter här med samvetet om våra familjer lever eller ej. Den psykologiska skadan är enorm. Men tillsammans är vi starka. Vi ska vara röst för de röstlösa i Tigray. Jag vill att ni säger efter mig. Sverige! Sverige! Stoppa! Folkmordet i Tigray! Folkmordet i Tigray! Folkmordet i Tigray! Folkmordet i Tigray! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Tigray lider! Tigray lider! Tigray lider! Tigray lider! Tigray svälter! Tigray svälter! Tigray svälter! Tigray svälter! Tigray blöder! Tigray blöder! Svenska folket! Svenska folket! Hjälp oss! Hjälp oss! Stoppa! Stoppa! Systematisk massvält i Tigray! Systematisk massvält i Tigray! Sverige! Sverige! Hjälp oss! Hjälp oss! Öppna upp Tigray nu! Öppna upp Tigray nu! Öppna upp Tigray nu! Öppna upp Tigray nu! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Barn dör av hunger! Barn dör av hunger! Barn dör av hunger! Barn dör av hunger! Kvinnor dör av hunger! Kvinnor dör av hunger!
Sverige! Sverige! Agera nu! Agera nu! Brittisknare! Diktator Abiy Ahmed! Diktator Abiy Ahmed! Till ICC! Diktator Isaias Afwerki! Diktator Isaias Afwerki! Till ICC! Amhara miliser! Ut från Tigray! Eritreanska soldater! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Sverige! EU! FN! Stoppa folkmordet i Tigray! Stoppa folkmordet i Tigray! Tigray behöver hjälp! Tigray behöver mat! Tigray behöver medicin! Tigray svälter! Tigray lider! Sverige! Svenska folket! Hjälp oss! Stoppa! Folkmordet i Tigray! Etnisk tigreaner! Massarresteras i Etiopien! Sverige! Stoppa! Massarrestering av tigreaner! Tigray kan inte vänta! Tigray lider! Tigray svälter! Turkiet! Sluta! Stödja folkmordet i Tigray! Kina! Stoppa folkmordet i Tigray! Saudiarabien! Ryssland! Iran! Somalia! Sluta stödja folkmordet i Tigray! Sverige! Stoppa! Systematiskt! Massvält! I Tigray! Tigray svälter! Tigray lider! Släpp fram! Humanitär hjälp! Till Tigray! Stoppa! Folkmordet i Tigray! Stoppa! Folkmordet i Tigray! Sverige! Agera nu! Stoppa folkmordet i Tigray! Stoppa folkmordet i Tigray! Släpp fram! Humanitär hjälp! Till Tigray! Abiy Ahmed! Till ICC! Isaias Afwerki! Till ICC! أجونا እንደባት ካብዚ ወፅኑ መጀመርያ ናይ ኦሮሞ ኣሕዋትና ኣብዚ መፅኦም ምሳና ተካፈሉ ስለ ዝኾኑ ነመስግን ኣዘረባ ግን ስለ ዘይተዳለወ ከቐረበ ይከኣለን ካብዚ ቀፂሉ ኩሉ ግዜ ምስ ሓገዘናን ኣብ ጎድነና ዝኾኑን ኢሉ ዓንቶይ ኣብቲ መጀመርያ እውን ተዛሪበ ነይረ እየ ዋላ ውሕዳት ይኹኑ ናይ ኤርትራ ኣሕዋትና ኣለው እዮም ካብኣቶም እምበኣር ዶክተር ቴድሮስ ካብ ምሳና መፅኡ ምሳና ተካፊሉ ኣለሞ ቁሩብ ዘረባ ክገብር እዩ سلام أحوات كما تقولوا
أنهم تزارب أي تقرصون يا راجل إنك تزارب تبع الكيس ليه تزارب وكله خارج البيت أبزق هذا عمل تصاوب لنا أبزق هذا عمل أبزق جرايد ولا تجسدي أبزق جرايد ولا وانا أبزق أدخل جرايد تبقى خيار تبقى خيار ما بيستطيع ويانا يكون البر إذا صنع حزب جرايد قلعوا سبيتوا نشوا عبيو كهنوا شافوا بعد ساب عبيو حمد نقيسوا لعل فوزكم يوفر لنا فآخر تسمع عنا حابل مودع تابل حوي ملس زيناوي بزرع تدايا يعني نوزنا لربع حجتان لهذا قابل نتساعد وسوها عن هزم التقرأي نقع خابة حركة مختلفة نقع عدد كل فلا لا غدا ما بحث تقول فلا تتفق وصل أنا أخذت محواتهم تقول تقريني على ذلك كما أخذتم تقرأوا تقرأي كلانا نصر إذا أبرز تقرأي تقبل أن يتحكم في المخالفة نقول بكي حزن قربنا تريد نبعث الجهات تقرأي وتوكل بالبطل تتنبسي عليه عايز الناس يوقف معي خلينا لو سبعتون هناك ولا يا رب الجوقات يكون البر حج يخم بذنو برهان مسار عبد الخريستيانات عبد الخريستيانات تقرأي ماذا سيوت سنة عم مساجد سب كتيكا سوري كايت تيجي فايدة هم سي نشوف عتة ولا دون يستفيد عتة سلزوم كلهم نزل في عزهم سبعة كوب نزل فيه عزهم نتجبات الدورو بعلاقهم من الدورو كلهم عبدت في الصعب بقوته مسافات يحري بحرارات كيلو ساعة حتى حلو حتى مناطق السيئة سلزوم أبدال كلنا أبدال لو كنت لا على عزائل بشورز الله معنا بشورز عدد سعد لنا إذا هاجر ذهب عند الوشان إنه تفيد في international solidarity Det fanns en statsminister som ni kanske har hört talas om, som heter Olof Palme. När amerikanerna bombade Vietnam en gång för tiden, så gick han ut i media och kallade det för Satans mördare. Detta begrepp är känt överallt. Jag skulle vilja säga att ni trycker på Socialdemokraterna som har sin kongress idag. De försöker ha sin kongress idag, men Socialdemokraterna har visat så gott som ingen solidaritet med Tigrayens konster. Så vi ska tänka på att ni har rösträtt. Snart om ett år är det val. Så använder det. De som inte lyssnar på er, så får vara försiktiga. Så låt säga, stoppa Satans mördare! Stoppa Satans mördare! Stoppa Satans mördare! Stoppa Satans mördare! Socialdemokraterna agerar nu! Socialdemokraterna agerar nu! Socialdemokraterna agerar nu! Socialdemokraterna agerar nu! Socialdemokraterna visar solidaritet! Socialdemokraterna visar solidaritet! Socialdemokraterna visar solidaritet! Socialdemokraterna visar solidaritet! Tack, Jan. Tack så mycket. Vi är samlade idag här för att protestera det som pågår i Tigray. Men framför allt är vi samlade här för att minnas och hedras
offren av folkmordet i Tigray. Idag minns vi och hedrar offren av folkmordet i Tigray som mördades brutalt av eritreanska soldater, Amhara-miliser och etiopiska soldater. Vi minns och hedrar offren av de sadistiska, inhumana sexuella övergrepp som utfördes av eritreanska soldater, Amhara-miliser och etiopiska soldater. Idag minns vi och hedrar offren av den systematiska massvälten som skapades av diktator Abiy Ahmed och hans allierade. Idag vi minns Tigray som helhet. De lugna, fridfulla, harmoniska städer i Tigray som förvandlades till spökstäder av etiopiska soldater, eritreanska soldater, Amhara-miliser. Under 365 dagar har Tigray varit i total blockout, instängd från utvärlden. Varken mat eller medicin kommer in till regionen. Alla kommunikationsvägar är nedlagda. Och att sitta med samveten om att ens familjemedlem lever eller ej är konstant bland diasporan. Psykisk ohälsa är något som vi alla har upplevt under de senaste åren. De fysiska, ekonomiska skadorna är enorma. Blockaden av humanitära biståndet till Tigray kvarstår så länge krigsförbrytarna är kvar i regionen. Blockaden av kommunikationsvägar kvarstår så länge diktator Abiy Ahmed styr landet. Om inte omvärlden fördömer och agerar snabbt kommer etnisk tigreaner vara ett minne blott. Vi omvärlden måste säga nej till folkmord. Vi måste säga nej till beväpnade sexuella övergrepp. Vi måste säga nej till etnisk profilering och massarrestering av tigreaner. Vi måste säga nej till att använda hunger som vapen. Vi måste säga nej och fördöma attack mot civila. Vi måste fördöma förstörelse av icke-militära och viktiga infrastrukturer som sjukhus, skolor och fabriker i Tigray. Och vi svensk-tigreaner är här för att välja till omvärlden, men framförallt svenska folket, svenska regeringen, för att stoppa den systematiska massvälten, för att stoppa den väl designade folkmordet i Tigray som pågår och har pågått i 360 dagar. Tigray kan inte vänta. Tigray lider, folket svälter. Barn, kvinnor, unga, de svälter och dör av hunger. Etiopiska, Amhara-miliser, eritreanska soldater använder beväpnade sexuella övergrepp för att dehumanisera etniska tigreaner, för att de ska skämmas, att de existerar. Och vi måste stå här och vara röst för de röstlösa. Vi måste vädja och be att omvärlden stoppar detta. Vi kommer inte att sluta stå här och vara röst för de röstlösa. Vi kommer att demonstrera dag in och dag ut tills Tigray är befriad, tills Tigray är återställd, tills Tigray kan äta, mäta, tills folket i Tigray kan andas den friska luften, tills tjejerna, unga flickor kan gå ut utan att behöva tänka att en massmördare, att en satan kommer att våldta dem och säga jag våldtar dig eller så skjuter jag dig ihjäl. Sverige! Stoppa! Folkmordet i Tigray! Folkmordet i Tigray! Folkmordet i Tigray! Folkmordet i Tigray! Sverige! Agera nu! Agera nu! Agera nu! Agera nu! Brittisk nöden! Brittisk nöden! Brittisk nöden! Brittisk nöden! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Tigray svälter! Tigray svälter! Tigray svälter! Tigray svälter! Tigray lider! Tigray lider! Tigray lider! Tigray lider! Medan vi står här, den etiopiska premiärministern
flygbombar civila människor i Tigray. Medan vi står här, den etiopiska premiärministern och hans allierade blockerar alla kommunikationsvägar, all humanitär hjälp till Tigray. Folket i Tigray svälter och dör i mörkret utan någon observatör. För den etiopiska premiärministern har sparkat ut FNs tjänstemän för att de inte ska avslöja det han håller på att göra mot etniska tigreaner. Detta är oacceptabelt och Sverige måste säga något. De måste fördöma det som händer i Tigray. De måste fördöma den etiopiska regimens agerande gentemot Tigray. Sverige måste fördöma massarrestering av etniska tigreaner i hela Etiopien. Medan vi står här, etniska tigreaner massarresteras i Addis Abeba, resten av landet och hamnar i koncentrationsläger. Vi måste stå här och vara röst för de röstlösa i Tigray. Sverige måste agera nu. Sverige! Sverige! Agera nu! Agera nu! Agera nu! Agera nu! Bryt tystnaden! Bryt tystnaden! Bryt tystnaden! Bryt tystnaden! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Tigray kan inte vänta! Diktator Abiy Ahmed! Diktator Abiy Ahmed! Diktator Abiy Ahmed! Diktator Abiy Ahmed! Till ICC! Till ICC! Till ICC! Till ICC! Diktator Isaias Afwerki! Diktator Isaias Afwerki! Diktator Isaias Afwerki! Diktator Isaias Afwerki! Till ICC! Till ICC! Till ICC! Till ICC! Amara milisen! Amara milisen! Amara milisen! Amara milisen! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Amara milisen! Amara milisen! Till ICC! Till ICC! Eritreanska soldater! Eritreanska soldater! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Ut från Tigray! Kina! Kina! Turkiet! Turkiet! Iran! Iran! Ryssland! Ryssland! Saudiarabien! Saudiarabien! Sluta stödja folkmordet i Tigray! Sluta stödja folkmordet i Tigray! Sluta sälja vapen! Sluta sälja vapen! Sluta sälja vapen! Sluta sälja vapen! Sluta sälja vapen till etiopiska regimen! Sluta sälja vapen till etiopiska regimen! Sverige! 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 Agera nu! Agera nu! Agera nu! Agera nu! Bryt tystnaden! Bryt tystnaden! Bryt tystnaden! Bryt tystnaden! اوكي حبريتانا انتو يوم ساعه 4 مدينه دارك 50 دقيقه قال بلي تاريخ الناس انه دحريو كتا ناب روكسفيل اتاوطو نمخته زكونه جرار داليلو ስለዚህ አሁን ምሽያ በሐደ ቃልአይ ቀዳም ሳብ ሰዓት 10 ተርባዕተ ሳብ 10 ሽዱሽተ ወይ ከዓ ሳብ ሰዓት 2 ሳብ ሰዓት 4 ኣብ ኖራ ባንቶ سنترال الدحريت زلا رودا بانتور سلك جزء تعرفنا لنعاء ناشيم عميبرا كل ساعات كنا سواء راح نذكرنا معنا سلازي كلهم كلتا سلسة وعطة ولا بزح تهونهم سبوي شو حتى تزنا بيجراد من يوس نصفيسكم عقون الراحة ساعات 10 وعطة معناتيو سلازي مدام قصلنا عونا ارتيست كرماي كل جزء تبعنا يتفنى عم نجورو فيستاتات يكون تريد فيست كاليات كلهم سنة عقولنا يتفنى عمس ملو سلازي نشتك بلي سلازي عند اللي شايفينها اليوم في السويد في ستوكهولم حري هدفها انه فينو تبتنو زبروا ما زال في 6 كيلومتر أفضل 4 كيلو الله كويتم سبات الله ربطو لديه طعام أبتها ربطو الأشياء الأساسية ولذلك حريني يوكو شحن مننتو إنا تنابلي مستهم أياتاتو مستهم أبوتاتو يفرحوا يكوين كتشوه عشمو جنتا يبلوغ شفافنو حيات ويانا يتقرواي مفانو نبينو هيديو اللوكايو أبوانينو مسمرو أطنعو زخيد حنينو أحتفتفهم درو بقاطع النقوى يوم بمشون قوقا
ጥምጥምስ ሐዘ ሰባር መንጋጋ ይፈልጥዎ ኮይም ኮሎ ገና በአጋ ንትግራይን ትግራውነትን ናይ ቀዳማይ መን እዩ መልሱለይ መን እዩ ንትግራይን ትግራውነትን ናይ ቀዳማይ መን እዩ TDF መን እዩ አንታ ፈላይ ሕነየ ተቐባላይ ሕድሪ ወሕስ ናይዛ ትግራይ ናይ መንነት ክብሪ ወሕስ ናይዛ ትግራይ ናይ መንነት ክብሪ ዘለዓለማዊ ነቶም ሰማዕታት ክብሪ ትግራይ ትዕወት ትግራይ ተዓዊታ ኢሳያስን አብን ናብ ICC ኢሳያስን አብን ናብ ICC ትግራይ ስዒራ የቀነለች የዛሬ ዴሞንስትሬሽን በትግራይ ጉዳይ ነው እንደምታዩ ካብዚ ዘርኢ ንፅረትን ባዕናብ ዘርኢ ህላዊ መጀመርያ ሓንሳዊ ዓይንና ዓይን ይረኣየና ብምቕፃል ቅድመ ግንባር ሰሜን ደቡብ ኩሉ ኣቅጣጫ ህዝብና ኣብ ደገ ዘሎ ህዝብና ተፈናቐለ ህዝብና ኣብ ዳያስፖራ ዘሎ ህዝብና ብሙሉእ ዘተኣሳሰረ ህዝብናን መንግስትናን ምክልኻል ሰራዊትናን ደጀንን ግንባርን ሓደ ዝገበረ እንታይ እዩ ውዳበና ሓይሊ ምዃንና ኣሚንና ጭርሖ ተቐበልኒ እየሰማችሁ ነው ትግራይ مقبري مدحر حرتية مقبري مدحر حرتية عندري مدحر حرتي هاي تغنن سلامنا ندعن الناتنان بغلتنا يرقاقات قلسنا حطيرين مررين عوضنا هاي قدرين عندنا سماتاتنا أين عبرين كل عينتاتنا لما غدا حزب تግራይ ዘንበርክ ግንባር ዘይብርካዩ ግፍዕታት ፋሽስታውያን يحررنا እምበር አየንበርክኸናን ንሕና ተጋሩ ባርነት መግዛቲ سيرنا جواتنا جواتنا Hey ho ho, Isaias must go. Hey ho, Isaias must go. Hey ho, let's go. Hey, let's go. اللهم دو This is a peaceful demonstration against ongoing one-year Tigray genocide, a state-sponsored Tigray genocide. 365 days of agony, 365 days of pain for the people of Tigray. Brutality, mass murder against the people of Tigray by their own government. Stop Tigray genocide! Stop Tigray genocide! Stop Tigray genocide! Stop Tigray genocide! اللهم نوصل Tigray genocide! Tigray genocide! Tigray genocide!
rest of the world. The world needs to wake up. Reconnect Tigray! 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 Allah humanitarian access! Allah humanitarian access! For Tigray! For Tigray! For Tigray! For Tigray! Sweden! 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 Stand with Tigray! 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 Tigray cannot wait! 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 Justice for Tigray! Justice for Tigray! Justice for Tigray! Justice for Tigray! Free Tigray! Free Tigray! Free Tigray! Free Tigray! Free Tigray! Free Tigray! The international organization should say its name. It qualifies. The atrocities qualified to be called a genocide. Call it a genocide! Call it genocide! Call it a genocide! Call it genocide! Call it a genocide! Call it genocide! Tigray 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 genocide! For the past years, Tigray genocide has not been covered by Swedish media. Shame on you! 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 Swedish media! Swedish media! Swedish media! Swedish media! Shame on you! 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 Swedish people! Swedish people! Stand with Tigray! Stand with Tigray! Stand with Tigray! Stand with Tigray! Stand with the truth! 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 I'm Arab militia! I'm Arab militia! I'm Arab militia! I'm Arab militia! Is guilty of a genocide! Is guilty of a genocide! Is guilty of a genocide! Is guilty of the genocide! Dictator Abiy Ahmed of Ethiopia! Dictator Abiy Ahmed of Ethiopia! Is guilty of a genocide! Is guilty of genocide! Dictator Isaias Afwerki of Eritrea! Dictator Isaias Afwerki of Eritrea! Is guilty of a genocide! Is guilty of genocide! Tigray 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 cannot wait! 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 This is a peaceful demonstration against the genocide, ongoing genocide, for the past 1 year, against the people of Tigray. 365 days, think, 365 days without food. Without food, being bombed. Stop bombing Tigray! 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 Raw food, not bomb! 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 The Sweden government has shown us their concern. But concern doesn't save lives. Concern doesn't save lives. We need action! We need action! We need action! We need action! Not lip service! Not lip service! Not lip service! Not lip service! We need action! We need action! Not lip service! Not lip service! Sweden! Sweden! Act now! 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 We demand justice! We demand peace! We demand justice! We demand peace! We demand justice! We demand peace! We demand justice! We
بعربية ذيك الجميع ذيك ليش تبي بنصالة عربية ذيك الدخلة عربية ميديا ويسوي ذلنا نعطيك تقرب ثلاث زمان ثلاثة لكن نروح سين نرجع حنشاف هذا لو يغني لي كل زبال كات واحد هو حججن نشيء زارب ذلي زخبركمون زخبركنن نايزا أب تاريخنا بسلم تاريخ نتذكرت تنبر علت نمذكر أبز بوتا تركبوا تقالستين برت هاجر سويدين تجارو صلاتنا حزب تجري نمسرات زعوجوا علت تقمتي 24 تشحين 10 سلستان إنكن ذكر ዝተኸፈለ ህይወት ዝዓነወ ዝተወረረ ንብረትን ኣብ ክብረት ደቂ ኣንስትዮ ኣሓትና ዝተፈጸመ ግፍዕን ዝፈረሱን ዝተቃጸሉን ኣብያተ ክርስቲያናትን መሳጊድን ዝተሰረቁ ቅርስታትን ናይ ታሪክ ማሕደርን ብሓፈሻ ሰብ ኮይንካ ይፍጸም ኢልካ ዘይትግምቶ ፍጻሜታት እናዘከርካ ኣብቲ ጸቢብ ብጸልማት ዝተሸፈነ መድረክ ኮይንካ ኣብ መንጎኻ ዝነበረ ናይ ፖለቲካ ይኹን ናይ እምነት ኣፈላላይ ብዘየግድስ ንህላውነትካን ህላወ ህዝብኻን ክኽፈል ዘለዎ ዋጋ ንምኽፋል ሓፂናዊ ሓድነት ኣስጢምካ ብውሽጥን ብወፃእን ዝተገበረ ምኸተ እንካብ የለውን ኣለዉ ናብ ዘብል ኩነታት በፂሕና ሓድነትና ዝፈጠሮ ጽንዓት ዓወታት ኣበሲሩ እንሆ ንዓለም ኣብነት ዝኾናሉ መድረኽ ምብፃሕና እንኳዕ ደስ በለና እናበልኩ ተታሒዙ ዘሎ ናይ ቃልሲ ጽንዓት መንገዲ ዓወትን መሊኡ ሽትኡ ክሳብ ዝወቅዕ ካዋና ዝድለይ ኩሉ ብፍላይ ድማ ኣብ ኣፍ ሞት ዝርከብ ህዝብና ንምድሓን ናይ ገንዘብ ምትእኽኻብ ወፍሪ ትማሊ ንዝገበርናዮ እንከይቆፀርና ኣለና ንኽንብሎ እናተሓሳሰብኩ በብመድረኹ ዝግበሩ ሰላማዊ ሰልፊ ይኹን ህዝብኻ ጠበቓ ኮይንካ ኣብ ምርካብ ቅድሚት ተሰሪዕና ንኽንርከብ ኢላዎ ክብርን ሞገስን ብስዋዕትና ትግራይ ትስዕር ይቕንየለይ እሺ እምበኣር ሓንቲ ብዓረብኛ ብሚድያ ዝሰድድ እየ ስለ ዝበለት ብዓረብኛ ኡስታዝ ሱዓዝ ንእሽተይ መግለፂ ክትብ እያ ናይ ሓንቲ ደቂቓ هيا لهوبا سكول بورا سينقرأ باروبسكا أولا أحب أن ننوه أن هذه المظاهرة تخص محنة أو أزمة شعب تيغراي في شمال إثيوبيا برئيسها أبي أحمد الذي اعتدى على الشعب وحاربه بمجاعة، حاربه باغتصاب النساء، قتل الرجال الكبار، هدم الكنائس، هدم المساجد، والآن يعاني 5.5 مليون تقريبا مجاعة وتحتاج إلى مساعدة أساسية. ونحن من هذا المنبر ننادي كل من له إنسانية أن يعارض على هذه البشاعة في معاملة الإنسان. ولذلك كل الدول التي تعاون أبي أحمد من الصين، من الإمارات، من السعودية، من الصومال، من كل البلاد التي خرجت من كونها إنسانية أن تعامل بهذه البشاعة هذا الإنسان، نرفض. نحن لا نقبل أن يعامل شعبنا بهذه الطريقة، وأبي أحمد يجب أن يذهب إلى القانون ويحاسب بما يفعله من هذه الإنسانية البشعة. ونريد كل إنسان يستطيع أن يكون لشعبنا صوت أن يوصل لنا، وكل الإعلامات العربية من الجزيرة، الحرة، القنوات الأخرى، وأيضا قناة السويد الذين يتكلمون بالعربية. لم نسمع أي خبر عن شعب التيغراي حتى الآن، وهذه مهزلة حقيقة في هذه الدولة الحرة. ونشكر شعب السويد ونرجو من حكومة السويد أيضا أن يكون لها رأي وأن لا تصمت، لأن السكوت والصمت معناته مشاركة في هذه المجزرة. وشكرا لكم على هذه الكلمة. انت كم تهلا كويس معنا شكرا زغل خير
እምበር ተስዓት ኣርባዕተ ኣብዚኣ ምስ ወዳእና ናብ ሮግስወድ እትብል ኩላትኩም ሰማዕኩም ኣይመሲልኒ ግን ሓደ ሓደ ሰማዕናን ይብሉ ኣለዉ ስለዚ ኣብዚኣ ምስ ወዳእና ሰዓት ኣርባዕተ ናብ ሮግስወድ ከመይ ዝመሰለ ድራር እዳለየና ኣልና ኣለዋ እዋ ዝቐረ ሰዓትና ክንጥቀመሉ ዳርጋ ፍርቂ ሰዓት ኣለና ድምፅና ዓዊልና ነብል ካብኡ ድሓረ ዝጎደለ ኢነርጂ ተሃልዩ ክንትክኦ ኢና ማለት እዩ ስቶፓ ፎልክሙደት ኢትግራይ ስቶፓ ፎልክሙደት ኢትግራይ ትግራይ ስቨልተር ትግራይ ብለደር ትግራይ ሊደር Sverige agera nu Sverige agera nu Tigray svälter Tigray blöder Tigray lider Sverige Brittisnaden Sverige Brittisnaden Sverige Tigray kan inte vänta Tigray kan inte vänta Tigray vill ha fred Tigray vill ha fred Tigray kan inte vänta Sverige hjälp oss stoppa folkmordet i Tigray Sverige hjälp oss stoppa svälten i Tigray Sverige hjälp oss stoppa svälten i Tigray Etiopiska regimen flygbombar civila i Tigray nu Etiopiska regimen flygbombar civila i Tigray nu Sverige agera nu Tigray svälter Tigray blöder Tigray lider Sverige Brittisnaden Sverige Brittisnaden Abiy Ahmed till ICC Abiy Ahmed till ICC Isaias Afwerki till ICC Etiopiska regimen blockerar humanitära stöd till Tigray Etiopiska regimen blockerar humanitära stöd till Tigray Etiopiska regimen blockerar hjälp till Tigray Sverige agera nu Sverige agera nu Tigray svälter Tigray blöder Tigray lider Sverige agera nu Sverige agera nu Tigray kan inte vänta Tigray svälter Tigray lider Tigray blöder Sverige agera nu Tigray vill ha fred Tigray vill ha fred Tigray vill ha fred Sverige Brittisnaden Sverige Brittisnaden utred
utred krisbrott i Tigray utred krigsbrott i Tigray stoppa folkmordet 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 i Tigray Tigray svälter Tigray svälter Tigray svälter Tigray svälter Tigray svälter Tigray svälter Tigray lider Sverige agera nu Sverige agera nu Tigray kan inte vänta Tigray kan inte vänta Sverige agera nu Sverige agera nu Tigray vill ha fred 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 Abiy Ahmed till ICC Abiy Ahmed till ICC Isaias Afwerki till ICC Amhara militia ut from Tigray Amhara militia ut from Tigray Eritreanska soldater ut from Tigray Eritreanska soldater ut from Tigray stoppa folkmordet i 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 Tigray Tigray svälter Tigray svälter Tigray svälter Tigray svälter Tigray svälter Tigray svälter Tigray blöder Tigray blöder Tigray lider Sverige agera nu Sverige agera nu Sverige agera nu Tigray kan inte vänta Tigray kan inte vänta Tigray vill ha fred Tigray vill ha fred Sverige hjälp oss stoppa folkmordet i Tigray Sverige hjälp oss stoppa svälten i Tigray اللهم ده نحن مندينا نحن منينا تجارو حزب تجرينا نشتكي الحق الزاربية تجراي مغابر مدحر حرتنبر ما عندري تخونتن حزباوي مختنا نقص عليه اللوعنا نزي ترف عوات بصنعات نقالس كلا هنا ندحن النتنان بقلصمنا كلا هنا ندحن النتنان بقلصمنا كلا هنا ندحن النتنان بقلصمنا ويك فتح تجراي تسعر نحنا منينا لومي منينا صباح منينا نحنا منينا تجراي تسعر مقابر مدحر حرتنبر ما عندري تخونتن حزباو مختنا نقص عليه اللونا نزي ترف عوات بصنعات نقالس كلا وانا ندحن النتنان
ህላውና ድህነትና بمن بقلبنا بمن بقلبنا هلاونا دحنتنا بقلبنا هلاونا دحنتنا بقلبنا هلاونا بدحنتنا بقلبنا هلاونا دحنتنا بقلبنا هلاونا دحنتنا بقلبنا واي كفتخ واي كفتخ واي كفتخ واي كفتخ تقراي تسعر تقراي سعر تقراي تسعر تقراي سعر تقراي تسعر تقراي سعر عجونا عجونا عجوهم عجونا يس እኔና ህዝኻ ናይ ካብ ኦሮሞ ሓደ መንእሰይ እንታብ ስቶኮልም ወፃኢ መፅኡ ንእሽተይ ክዛረብ ብዛዕባ ጆኖሳይድ ይብለና ኣሎ እሞ ብምሓርኛን ብኦሮምኛን ከዛረብና ድሕሪኡ ከዓ ቀፂላ ናይ ቴዲኤ ዶንጉያ ስለ ዝመፀት እዩ ሓንቲ ደቂቓ ብሾደን ክተቕርብ እያ ኣስቴር ሓፍትና ኣቦ ወንበር ቴዲኤ ማለት እዩ ገለት ተጋሩ ጅርቱ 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 ተጋሩ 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 ኦኤልኤፍ ኦኤልኤፍ ቲዲኤፍ ቲዲኤፍ ኤሰት ኤሰት 4 ኪሎ 4 ኪሎ 4 ኪሎ 4 ኪሎ 4 ኪሎ 4 ኪሎ ዳውን ዳውን ነፍጠኛ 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 ቲዲኤፍ ቲዲኤፍ ኦኤልኤፍ ኦኤልኤፍ 4 ኪሎ 4 ኪሎ ቲዲኤፍ ቲዲኤፍ ኦኤልኤፍ ኦኤልኤፍ 4 ኪሎ 4 ኪሎ ዳውን ዳውን ነፍጠኛ ዳውን ዳውን ነፍጠኛ ዳውን ዳውን ነፍጠኛ ዳውን ዳውን ነፍጠኛ አመሰግናለሁ። በጣም ወዳቸዋለሁ። የት ነው የምንገናኘው? 4 ኪሎ የት ነው የምንገናኘው? 4 ኪሎ ጅርቱ ጅርቱ ተጋሩ ጅርቱ ተጋሩ ተጋሩ ኦኤልኤፍ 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 ተጋሩ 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 ዳውን ዳውን ነፍጠኛ ዳውን ዳውን አብይ ዳውን ዳውን አብይ ዳውን ዳውን አብይ ዳውን ዳውን አብይ ዳውን ዳውን ኢሳያስ ዳውን ዳውን ኢሳያስ ጄኖሳይድ ኢን ትግራይ ጄኖሳይድ ኢን ትግራይ ጄኖሳይድ ኢን ወለጋ ጄኖሳይድ ኢን ወለጋ የት ነው የምንገናኘው? አዲስ አበባ 4 ኪሎ የት ነው የምንገናኘው? ፊንፊኔ መቀበሪያቸው የት ነው? ፊንፊኔ መቀበሪያቸው የት ነው? ፊንፊኔ መቀበሪያቸው የት ነው? ፊንፊኔ እንቀብራቸዋለን። እንቀብራቸዋለን። ገለቶማ ሲንዛለዳ ኦሮሚያ ሲንዛለዳ Man kan säga mycket om det hemska som har varit på de sista 12 månaderna. Men man kan också säga mycket av det positiva som har hänt de sista 12 månaderna. En av dem ser man här, den styrka det tigreanska folket har visat. Det enorma mod och resistans som det tigreanska folket både i Tigray och i utlandet har visat är enormt. Det här ska vi vara stolta över. De sista 12 månaderna har inte bara visat oss det hemska utan det styrka, den kunnighet. Vi har visat vi kan. Det har också visat oss vilka vi är. Vilka är vi? Vilka är vi? Vilka är vi? Vad betyder tigreaner? Betyder Gagania. Vi säger nej till mord. Vi säger nej till folkmord. Vi säger nej till förtryck. Vi säger nej till diskriminering. Och samtidigt vi ropar för Sverige att visa solidaritet. Att hjälpa oss bryta belägringen i Tigray som leder till att folk svälter. Barn svälter. De har bombat allt. Sjukhus, de har bombat våra skolor, de har bombat våra infrastruktur. De har inte bombat en sak, eller de har inte förstått en sak. Det är den tigreanska identiteten. Den kunde de inte förstå. Därför har vi besegrat. Tillsammans vi kan åstadkomma vad som helst. Vi ska också åstadkomma det förstörelse de har gjort i Tigray.
Tillsammans vi kommer återbygga vår Tigray. Tack så mycket. ታክ ታክ ኦኬ ኣለና ዶ እስውድኛ ጌርና ናሙዳ ላመጻሕና ኢና ኣጆና ብደንብ ጌርና ንቐጽል ድምፅና ነስመ Stoppa folkmordet i Tigray! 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 Stoppa folkmordet i Tigray!